Uppgift nummer 7. Under år 1998 skickades 44 miljoner sms i Sverige. Under år 2012 skickades 16 514 miljoner sms. Anta att den årliga procentuella ökningen av antal sms per år har varit lika stora under hela perioden. Procentuella, det betyder att vi har exponential funktion. A upphöjt till x. Så. Det är den som vi behöver egentligen. Och vi har två punkter. Om vi kallas 1998 för 0 och 44 där då. Och sen 4 år senare, alltså 2012, då har vi 16 514 sms. Vi kan använda det första, därför vi har ju A, den som vi ska tänka. Om vi tar det första punkten då, så har vi 44, är lika med C, multiplicerar med A upp till 0. Det här är 1 ju, så har vi C, är lika med 44. Om vi tar den andra punkten så har vi 16 514, är lika med C, kan vi skriva då. 44, A upphöjt till X är 4. Den som skulle ni skriva, den här, är detta. Frågan är, teckna en ekvation med vars hjälp A kan beräknas. Så har vi redan en ekvation där, så det räcker.